Hej, välkommen till en ny. Idag tänkte jag spela Battlefield Heroes. Det är gratis. Jag har inte pengar på det. Ja. Och jag ska köpa en gång. Sådär. Använder jag så det är en sexa. Så här. Nu börjar vi här. Ja. Jag är god. Det ser ut så här. Jag är klass soldier. Ja, sen ska vi se. Pro på Sheffield ibland. Ja, jag har inte experiment. Just det är bra. Vi ser det bara. Vi bara kör klart med allting. Kör vi där då. Han hade guld AK. Ja, intressant. Jaha. Gör till lite där. Kommentera gärna om ni vill se mer här. Skriv då mer. Så vet jag det. Om ni vill mer eller inte. Och där är han, sniper. Och ja. Jag kanske inte kommer på videos för jag vill. Det kan vara för att jag spelar det här ganska mycket. Helikopter. Kamikaze vinner. Ja, om vi kan få den. Nej, vi fick den inte. Det där. Pasen. En del fick den sista. Ja. Om ni... Ja, jag kan länka hemsidan man kan skaffa det här spelet på. Och det, som sagt, det är gratis. Så, ja. 360 är jättelätt att göra. För att få den här tröjan och handskarna och det här vapnet måste man ha köpt för lite pengar. Så, och längre. Åh nej, vi fick han nästan. Ja, fick han. Roligt. Ja. Ja. Vad är det för plan? Upp, iväg. Åh ja. Så. Bra. Nu håller vi på capture en flagga så man ska göra ett game mode. Ett ska man ta över en raket. Och på en bana på den, då måste man ta över två. Och sen finns det att man ska ta varandras flaggor och gå sin flagga och lämna. Jag kommer nog förlora den här, men ja, det går väl bra ändå. Här kommer det spåna en pansarvagn snart, tror jag. Drar de mig så kommer jag nog ta dem. Wow. Ja, jag var osynlig. Det är klass mätare. Från en... Nej, han dödade. Nej, vi dog nu. Vi har 2 skills, 4 deaths. Jag har inte så mycket bra. Bra. Då kör vi. Som sagt, om ni vill se mer av det här så får ni kommentera mer. Och om ni inte vill se mer, då ser jag inte mer. Så ja. Det är lite segt då och då.
Jag tar en bil här. Det finns helikoptrar, flygplan, pansarvagnar och kanoner. Åh nej. Nej, han tog oss igen. Han dödades i början. Hans battle rifle. Nej. Kom här, nu fick jag idag. Ja, hej. Ja, jag ska länka beskrivningen till den här stället. Och ja, jag får släppa till den här hemsidan. Jag laddade ner det här på ja, våran första kill. Volley shot. Det är när man tar en när han hoppar ut. Ja, sköt lyft. Det här var jag ganska bra på det. Jag har gjort massor sånt också. Ja. Jag har massor. Jag har fick jag till kill. Vilken till kill. Alltså. Nej, jag ska med kill med 10 och dödras. En 718 XP. Story. Men ja. Ja. Såna här match brukar vara ganska så långt så. Om ni inte vill se nu. Ja. Och så går det bara boom. Och så får man diamit. Ja. Nej, diamit dödar inte. Då får vi ta en liten. Ja. Och nu ser vi ljuset snart. 18:33. Vi leder. Nu ska vi köra allt det här. Jag gillar ta. Åh. Vilket land. Hoppa undan. Åh nej, vi dog. Vi dog. Vi dog. Ja. Just det, ser inte så bra på den här båten. Men ja, just det här ser inte alls bra på den här gubben. Jag har en bättre gubbe. Som ja, bättre. En lägre level, men ja. Så ja. Det här spelet lägger jag ner mycket tid på ibland. Här då, YOLO! Åh nej, vi tog. Jag fick alla en för 1000 XP. Ja, det tycker jag hurra för att man måste jätter på sig. Nej, allvarligt. Var det nödvändigt? Ska ta den här killen. Ta. Åh, vi tog han. Vilka lite. Susan. Vad helv. Vi leder. Lite pengar. Ja. Det spelar inte bil att ta. Det tar den här bilen istället. Ska vi få find lite här då. Det är länge. Jag tror att vi kommer vinna här. Ja, 1-1. Enkelt till. Snälla. Ja, vi vann. Ja, och nu får matchen där. Och då knäpper vi. Ja. Då slutar inspelningen så. Syns i nästa video så. Ses vi. Ja. Hej.